Zombie apocalypse. God morgon. Tjena. Läget. Kallsvart. Vi väger som vanligt, snackar vi sen. Då har vi ändrat klockan. Hon har fått 4,2 högre. Ja, jag förväntar mig ingenting annat. Kör vi öster. Samma. Så det blir vikten och så snackar vi, okej? Okay? Vi gör lite snack om. Boom! Så detta här är videon, inte det andra, som jag inspelar i vegetativt tillstånd. Som man säger. Vad är det som har hamnat med här? Det är något kort. Middag utekväll, den har redan använts. Så, okej. Okay. Så. Hemkommen, frånstår att laga mat. Jag kom precis inom dörren. Det blev ett sent pass idag. Jag var tvungen att få upp allt som hade kommit. Men det var skönt. Så det var, jag fick full stash. Speciellt S24F är liksom den mobilen som är hetast just nu. Det kom massor att öka upp. Det var skönt. Så jag hoppas det blir bra med helgen. I alla fall. Boom, tjena. Så var ska vi börja någonstans? Vi börjar med träning. Ja, yeah. Stampa har kört 60 minuter hela veckan, söndag till fredag. Vissa dagar, som vi säger, jag sov 3 timmar mellan söndag och måndag. Fruktansvärt pass, but I did it. Vikten. Hon har fått 4,2 upp ett tektor. Så 17,8 på viktresan. Good, sen vi börjar. Ja. Ska vi ta oss av vad som har varit och sen snackar vi lite allmänt om livet. Okej, okay, så förra veckan så var vi först på lördagen då på dagen, så vinterbonade jag och äldsta grabben skotern, pumpade den, laddade den. Och underhållaren körade det är nice. 556 hade in hela liksom, så han fick köra liksom, så den in. Och sen så åkte vi på fest, maskerad, det var trevligt. Skräckrundan som där var, den gick upp igår på Halloween. Och sen har det bara varit va? Ja, och sen har det varit chill. Det var ingen skoter. Det var ingen scouterna i tisdags. Nej, först måndags. Hallå, måndag för tusan. Jag och Elliot, äldsta sonen, var ju så MFF-tagelsen-gullet äntligen. Det satt långt inne. Så det var kul. Men sen hem, vi skulle upp tidigt på tisdag. Och sen på tisdagen så stack vi ut och bara käkade en planka och firade liksom. Äldsta sonen var iväg med tjejen. Och sen grabben hade ju sin ungdomsbankjär, så det var. Och sen har det bara dagarna gått så här. Idag hemma sen, vi ska ta det lugnt bara. Jag vet inte om vi ska göra någonting. Jag vill egentligen göra någonting. Jag skulle ju egentligen göra någonting. Men kanske bara lasta in alla kärran och köra en sväng. Det är ju lite mysigt. Vi kan se, vi får snacka vid maten. Imorgon är typ den enda lördagen fram till januari som inte är bokad. Typ. Så
Så vi har ingenting. Det enda vi vet är att Thor ska på kalas på arena, en sån hockeykalas. Så vi blir ju fast 3 timmar in i Malmö, för det är liksom inte lönt att hålla på och köra fram och tillbaka. Så jag har en liten plan. Jag har en liten plan som jag inte tänker delge. Om vad vi ska göra under tiden. Så får vi se. Och sen på söndag, jag vet inte. Jag brukar göra så här, om frun är upptagen så brukar jag dra in och jobba lite. Då kanske jag drar och jobbar lite. Vi ska storhandla och sånt också, men det gör vi ju sen. Och sen nästa vecka så... Ja, så där är ingenting direkt så implanerat. Nej! Hallå, igår gick vi trick or treata ju och vi delade ut massvis med godis. Och vi gick ju också spök eller godis med de små barnen. Bus eller godis. Ja. Ja, nej. Nej, det är inte så mycket mer att säga. Och övrigt i livet, ja, så... ni vet, jag är sjukt transparent liksom. Det är jag. Jag är sjukt transparent. Jag är väldigt, väldigt självmedveten. Jag har arbetat väldigt mycket med mig själv. Alltså jag är inte en som brukar använda ursäkter direkt liksom. Jag tillhör rätt mycket av det gamla. Och så gjorde jag en video i tisdags. För jag gör ju så att jag har ju Saxenda-videon, medicinen, på tisdagarna. Men jag tänker ändå väva upp dem lite nu, för så är det. Och så la jag upp det och så pratade jag liksom, spill my guts, om att den här frustrationen över att den inte funkar som den ska. Och så kommer den här klassiska kommentaren om att det bara är liksom, ja men... För jag pratar mycket om beroendesjukdomen och beroendesjukdomen yttrar sig i mitt liv, hur den har gjort under alla år. Men om man bara ser en video utdragen så blir det väldigt svårt. Det blir inte rättvist liksom. Och har man dessutom ingen insikt, införståelse i beroendesjukdom och sjukdomsbegreppet, vad som betyder det. Alltså, det är det som då handlar om. Det är ju det här att du är ansvarig för dina handlingar. Alltså man är fortfarande ansvarig och får konsekvenserna. Det är mer bara rätt, men det var liksom så här, men varför äter du bara då så? Jag svarar jättetrevligt, för jag tog det verkligen, alltså så. Alltså jag tog inte det negativt, men ja. Det hade varit härligt om det hade varit så enkelt liksom. Lite så som den mentaliteten att tjocka är dumma, tjocka är lata. Alltså i viss del rent allmänt visst, såklart. Alltså mitt problem är ju att när jag väl äter, äter jag rejält, men när jag är disciplinerad så är det inga problem. Ofta säger jag att jag blir sjuk, alltså fysiskt sjuk till förkylning, och det är mina akilleshäl, det är min kryptonit, och sen äter jag. Men jag äter ju inte, alltså jag äter på det sättet jag äter för att sjukdomen är aktiv. Det är liksom ingen ursäkt, ingenting jag använder på något sätt. Det är liksom en förklaring till, om du tittar på hur jag äter, eller om man tittar på hur jag äter och hur hjärnan fungerar när jag äter. Det är inte att jag tar en portion till. Eller alltså så. Det är svårt att förklara. Men alltså. Ja. Och det är det som blir så frustrerande. För att om man då. Har du betalat dyra pengar. För en medicin som. Den ska vara så magisk och sånt. Och så länge du tar den är det fantastiskt. Men så fort du slutar ta den. Då bör du äta direkt igen. Och jag bara. Den gör ingenting. Den har verkligen inte så hämta ändå ut sista. 2600 spänn till. Fast jag vet att den inte funkar. Bara för jag sagt till mig själv jag ska göra tre uttag. Liksom. Men jag ska
jag ska skriva till, till läkaren imorgon liksom, så här, vi får boka en uppföljning och så. Mer bara i så fall avpolletera liksom. Det är klart det är en tjockis dröm att hitta en genväg liksom. Men jag var ju ändå disciplinerad fast jag hade medicinen fram till jag blev sjuk. Nu är jag tillbaka i träningen, tränar stenhårt, men jag har inte hittat tillbaka till kosten. Skulle det denna veckan, men det blir det inte så liksom. Så att det blev så, du vet, jag har ju själv gått ner. Jag gick vägen 180 kilo, jag gick ner till 87 kilo. Jag gick alltså ner 93 kilo själv, helt på egen maskin. Helt på egen maskin, 93 kilo. Och då blir det lite så att det blir en falsk lurendrejeri i hjärnan liksom. Den sa att, men jag har gjort det. Men jag är ju ett annan plats i livet, jag börjar snart, jag fyller snart 50. Så det är ju skillnad. Nu väger jag inte så mycket än, men 144 är det i livsfas och så. Och jag har även börjat få tillbaka en del yrsel. Sista veckorna fått tillbaka en del yrsel när jag rör som är fort som tar så. Och sånt har jag inte haft på länge liksom. Det är också en varningssignal. Liksom. Jag får se om jag tar upp det också. Jag har ju redan två liksom mediciner. Tanken var ju att blodtrycket skulle förändras. Ja. Alltså vill någon liksom använda någonting emot den så man är transparent. Alltså scientologer säger, men så då får man göra det liksom. Alltså jag ska inte använda offentlig, men jag använder ändå offentlig eftersom jag lajvar varje dag. Jag gör YouTube varje dag. Jag skulle aldrig gjort det om det inte skulle vara så att ett, jag står för det jag säger. Två, att man får vara beredd på att folk kommer att tycka, tänka och säga och liksom alla hajar inte heller. Sen är det så att jag har varit väl förskonad, så jag menar inte något negativt med det som ska. Jag menar bara att ibland så behöver man se mer om något och mer insikt än liksom så. Vad jag skulle säga. Jo, men på TikTok, Jesus Christ. Alltså, Jesus, så sjuka människor alltså. Men det är ju mer så alltså det finns, där går det verkligen inte ta åt sig någonting när folk är så sjuka. De är så sjuka, så det är rätt hemma. Och det är riktiga människor där, oftast ganska unga också. Skrämmande. Alltså jag är väl förskonad, vi är vår familj på YouTube oavsett om du prenumererar inte, det är alltid kärlek liksom. Så men det är intressant faktiskt. Intressant. Sen vet jag ju varför folk är troll på sociala medier. Det är för att det är så att det finns inget som väcker så mycket bulla känslor, dåliga känslor. Än hos en förlorare som ser en vinnare. Och jag är en vinnare. 100%. Och allting jag företar mig och gör jag alltid i en vinnars tankar. Liksom. Vilket gör att när jag till exempel tränar en timme, 6 dagar i veckan på morgonen. Så sticker det i ögonen på folk som inte själva väljer att göra någonting. Liksom. Så triggade jag bara, blev triggad för liksom. Alltså jag orkar att ni ska säga det. Folk är jättesjuka. Men även alla som förutsätter att du tränar för du är tjock för att du inte ska bli. Är det någonting som du verkligen ska göra för att ta hand om övervikt, så är det ju att ta hand om maten. Alltså du kan inte träna bort övervikten om du inte gör någonting åt maten. Du kan inte liksom. Alltså då får du träna dygnet runt så du inte ens kan äta. Jag tränar ju för att ladda batterierna. Så varje morgon liksom när jag ställer mig på crossfren så gör jag det för att ladda mina batterier. Jag går inte ner i vikt. Men jag tränar ändå en timme, 6 dagar i veckan. Stenhårt motstånd. Alltså kött. Alltså lågt räknat kanske säkert. Alltså jag vill inte ens gå in på mycket kalorier. Jag tror jag bränner på en sån. Men alltså sick liksom.
Men det är inte den anledningen jag gör. Det är inte det. Jag bara menar på att triggningen. För du märker, för oftast, jag kallar det familj där också, det är en väldigt kärleksfull familj. Och du märker ju när det är liksom vinnare som kommer in. För vinnare, känner igen en vinnare, och då är de ju trevliga. De är kärleksfulla, de blir inte triggade. Och varför ska man bli triggad? Jag fattar inte det liksom. Men sådana människor finns överallt. Det är ju klassiskt sådana människor som alltid måste se en motpol. Som du skulle ha gjort något bra. Så känner de din första känsla. Menar du på att jag är dålig? Fast jag har ju aldrig gjort någonting i korrelation till dig. Men ni vet precis vilka människor det är. För det finns alltid sådana människor jag släpper i sig. Vi har sorterat ut dem. Jag har sorterat ut dem. Mina allihopa. Men man känner igen det, speciellt om det är en riktigt dålig dag. Så kan tanken dyka upp. Eller förståelse. Det är inte att man agerar på det. Och eftersom man vet att det inte är sant. Alltså, om du gör någonting bra, betyder inte det att jag är dålig. Men många, eller en del människor är liksom så de blir så blir, och då blir de missundsamma, de blir otrevliga. De kan liksom inte gratulera dig på ett trevligt sätt eller ett bra sätt. Sådana som kan säga, men det hade jag också kunnat göra. Jag tog mitt körkort idag. Ja, det klarar jag direkt. Första teori. Innan de ens hinner säga grattis, så måste de direkt korrelera till sig själv och förklara bara. Alltså, jag vann på lotto. Vad vann du? Ja, jag vann 200 000. Så lite ska vi. Ni vet de här människorna. De är fruktansvärda. De är fruktansvärda och de är riktiga energitjuvar att göra av med dem. Och de, tyvärr så har de ju fått en plattform och det är internet. Byfåna kallar jag dem. Och förr i tiden så fick de inte mer utrymme än närmsta grannen. Nu är de på nätet liksom. Och de bubblar överallt. Och det smittar också. Det är därför trollen aldrig mer eller mindre är ensamma. Det är också för de är svaga mesluffare liksom. Men de är, alltså, herregud. Ja, så jag förgör dem ju. Alltså, ett troll drar jag ut ljuset så de blir till sten. Jag drar alltid ut dem. Alltså, troll, det vill säga alltså, alla sorters sådana äckliga as, mobbar allting. De klarar sig mest på därför att offret, den de väljer ut, är tyst. Men det är ju det du inte ska vara. Du ska gärna vara högljudd. Och gärna väldigt högljudd. För att de normala människorna förstår att det de håller på med inte är friskt. Så därför ska man gärna säga det riktigt högt. Det de sa, gärna upprepa det. Sen är det ju så att jag don't get mad, I get even, och jag är 10-faller. Så att jag brukar som sagt. Jag leker inte med dem längre. Så att jag går ner i sandlåda. Ja, det gör jag. Ja, är du inte så gammal, Julia, är jag. Men om du kommer in till mig och kastar grus på mig, så kommer jag ta en grävmaskin och släppa en skop över det. Rakt över hela det. Jag går gärna ner i sandlådan om du vill möta mig där. Kom igen bara. Och jag kommer få göra det. Och du kommer få äta grusen. Och jag kommer vinna liksom. Sen vissa dagar är bättre än andra. Vissa dagar får du liven. Vissa dagar får du liven. Jag stäng. Därför att får man till slut inte orka. Så säger man någonting som inte, och sen så är de ju så fega, så vissa sitter ju bara och väntar. Så de triggar dig med vilje. Så de vill bara att du ska reagera. Har du en dålig dag, gör du det. Och då rapporterar de direkt. Och algoritmerna gör att de bara tittar på vissa segment. Exakt vad du säger och plockar ur det ur sin helhet. Så det räcker med att vissa ord är bannade liksom. Och de riktiga, riktigt utstuderade trollen, de vet det. Det var någon som skrev så en gång, nu har jag lärt mig vad man ska säga, så bara men du är ingen narkoman ju, var det en som gick in och skrev. Och då upprepar jag, nej, jag är ingen narkoman, så jag rapporterar om liven. Och då blir det en sån prat om illegala substanser, bam, stängde de ner liven. Så att, bara för att, alltså så sjuka människor, alltså det är så sjuka människor.
tack för att ni var med mig. Det gör jättemycket att sitta och snacka av sig. Så det gör enormt mycket liksom. Det gör att man kan slä. Ibland sitter jag kvar i bilen en kvart, 20 minuter där ute. Va? Jo, vi pratar ju också jättemycket. Vi pratar ju jättemycket. Men fredagsvideon. Ja, yeah. För det är genom att man pratar som du får en sund relation. Så att, ni får ha det bästa och en fantastiskt fin helg. Och vi syns när vi syns och hörs. Alltså, fred och peace. Hej, hej, hej.